tog blöjan där jag fick. Men, nej, nej. Men, Klockan är ett. Ja. I pillow in the morning. Jag spottade när jag sa det. Men gud vad äckligt. Ett ägghuvud, jag är ett riktigt ägghuvud. Hej alla haters and faders and lovers and mitt emellan oss. Innan ni frågar var min tröja kommer ifrån, så är det från Paris. Sorry boys and girls, ni kan inte köpa den. Skoja, det kan ni säkert visst, den finns säkert någon annanstans. Men jag köpte min i Paris, så det är det bästa som har hänt mig, jag älskar den. Jag måste bara säga en snabb sak. Ni vet, jag gjorde ju en haul för några dagar sedan. En av de företagen skrev till mig så här, och tack för att videon bla bla bla, whatever. Så skrev hon typ något liknande så här, I loved your round stomach. Okej, jag kan inte engelska, skit om vi tar det på svenska. Alltså hon sa någonting om att hon gillade min runda mage. Man bara okej, tack men va? Kallar du mig nyss tjock? Jag blir jätteglad för jag älskar min mage, den är så varm och gosig. Jag byter tillbaka till mitt gamla intro för att det är så jävla drift för ni klagar som fan på varenda sak jag gör. Kolla, nu byter jag intro och alla bara, bort för fan. Man bara, hallå, det var jättebra, jag gillar det. Men det var samma när jag bytte Ask-profilbild. Alla bara, nej, alltså nu är det så jävla fin, innan var du snygg. Man bara, okej, ta det lugnt, är det min Ask eller din Ask? Vi får se hur det går. Alltså egentligen, man bryr sig om intro, vad fan. Alla vill ju ändå bara att videon ska sätta igång för helvete. Vem pallar att kolla på ett intro? Whatever. Sexy girl eating chocolate. I'm bringing sexy back. Yeah. The mother boys don't know how to act. Yeah. I'm thinking special what's behind your back. Yeah. Versus jog eating chocolate. You know what you are sex bomb, sex bomb. Yeah. You're a sex bomb. Uh-huh. You can give it to me when I need to come. Choklad. Alltså det bästa med tandställning är att chokladen fastnar. Och då har man liksom lite middag efteråt. Men gud vad äckligt. Innan ni frågar vad jag har på handen så har jag ett förstår. Detta är ju tejp. Och är det säkert... Där satt den. Alltså jag krossar alltid speglar. Det är bara så. Alltså det är så jag lever. Jag krossar varenda jävla spegel som finns. Jag vet inte hur många speglar jag har haft. Jag har krossat dem alla. So I did today också, ja. Vilken härlig engelska du har, man. Redan sagt att jag råkar sätta mig på denna spegeln en gång. Men det var på den sidan. Och på denna sidan nu då. Men den här lilla filuren, den råkar jag rakt in i handen. Så att det blev ett litet sår. Oh yeah. Hur känns det? Oh yeah. Och så hittade jag inget plåster, så jag fick ta ett Angry Birds plåster. Som är min lillebrors, och om han får reda på att jag tar det, han kommer bli så ledsen så att fastnar det inte. Av någon konstig anledning så fick jag sätta plåster runt så här. Det är lite onödigt för jag menar ett sånt här litet så, men ett sånt här stort plåster! Jag tror det har slutat blöda nu. Jag kan ta bort det. Jag ska spara plåstret som ett minne. Såg ni att den fastnar här? Men gud vad hemligt! Och det jag ville komma fram till med denna videon egentligen är att... För ett par veckor sedan kontaktade ingen mindre än Splay! Nej. Okej. Och gissa vad? Svårt att gissa, ha ha ha. Nej men på gud, alltså hallå, vet ni hur så coolt det är? Anledningen till att jag säger detta nu är för att jag var väldigt trög när de skrev till mig. Alltså jag fattade ju... Helt ärligt fattade jag inte riktigt vad det var. Jag bara, what? Fattade du att det var något stort och coolt? Men jag fattade inte riktigt. Så jag hade många frågor och bla bla bla. Därför har det tagit lite tid. Men den jag pratade med var så hjälpsam. Och han hjälpte mig så att nu fattar jag allting. Och nu är jag med! Woho! Aj, aj, jag har jätteont i mitt sår. Ni får applådera åt mig, okej? För jag kan inte. Men Tova, det är bara ett litet sår. Du kan inte böla över det. Jo, det kan jag faktiskt. För er som inte vet vad splay är så tänkte jag förklara nu. Om jag har fattat detta rätt nu så är splay ett Sveriges största nätverk. De har samlat Sveriges största YouTubers på en kanal. Men alltså, jag är i alla fall skitglad att de kontaktar mig. Alltså, liksom... Jag tycker bara att allting gått så fort, liksom jag skaffade min YouTube-kanal för 2 månader sedan. Jag är liksom redan över 25 000 prenumeranter. Och så kontaktar Splay mig helt random och
företag skriver till mig och... Vad händer? Men jag tycker det har gått så sjukt snabbt. Alltså, självklart jag är glad över det. Men samtidigt blir jag så här skrämd. Bara. Jag menar, om alla skulle ge mig en krona var... Om I would be rich. Det är i alla fall skitklart de kontaktar mig. Alltså, allting verkar så trevligt där när man ser YouTubers lägga ut massa filmer och allting. Åh, de verkar så kul. De verkar vara en sån här liten gullig liten familj. Man bara, jag vill också vara där. Oh. Nu får de mig att vilja kämpa mer och komma någonstans med min YouTube-kanal. Vart vet jag inte. Men jag ser en framtid som är svart. På tal om ingenting alls. Är det bara jag som typ, när man ligger i sängen och blir pissig, ta inte detta fel nu, misstolka inte, så juckar man. Alltså, inte så här bara. Men alltså, man juckar lite så här bara för att man är skitkiss och man måste liksom röra på sig, annars spräcks urinblåsan och det vill vi inte vara med om, mina kära vänner. Inte för att jag har varit med om det. Jo, det har jag. Eller så brukar man sitta typ så här på huk och bara, jag vet inte förklara, jag kan inte förklara, men man sitter typ så här bara. Maybe that's just me, but I hope there is someone with the same fantasy and konstigheter like me, because I don't wanna feel ensome. I'm so glad I have you guys. Så vet ni hur mycket dislikes jag har fått på den här hur jag skulle förlora oskulden, kuka och konstiga ordvideon? Alltså, det är sjukt. Jag förstår inte varför man måste dislika en video. Gillar du inte den? Fine. Men alltså, du behöver väl inte visa det. Jag kanske blir sårad. Nej, det blir jag inte, men... Jag hade kunnat bli det, så man får ju tänka på alla olika perspektiv. Jag förstår inte ni som ska dislika. Jag hade inte vågat dislika en video. Jag känner mig så taskig då. Det är så här riktigt taskigt att bara trycka på dislike. Man bara, nej, I don't do såna taskiga stuffs. Men det är precis som ni bara, okej. Okay. Wow, Tova har lagt ut en ny video. In snabbt som fan, jag måste in och dislike. Oh my god, snabbt. För det är typ så det är, så fort jag lagt upp en video, bara en dislike. Jag bara, how could you do so to me? Jag som är så snäll. Arena. Jo, det jag visst. Jag vet att många skriver typ på Ask. Varför kollar jag dit oss? Nej, men jag vet att många skriver på Ask typ såhär, men hallå, varför tog jag bort mitt hår? Så är jag ju helt jävla... Hej, jag har klippt mig. Många skriver på Ask, men hur kan du ha så fin jävla hy? Hur kan du vara så smal? Hur kan du inte få finnar och sånt när du käkar så mycket choklad? För det första, jag vet att jag käkar jättemycket choklad, men det är bara vi inte snacka om. Vad fan, sluta klaga, för att det är väl min mage och min magsäck som får choklad, inte ni, okej? Okay? Jag tränar dans 14-16 timmar i veckan. Det kan vara därför jag inte går upp, för att jag tränar i princip nästan varje dag, så att... Och sen min fina hy, jag tycker inte att jag har fin hy, men det med finna är sant, jag får typ alla finna. Jag kan få en finne en gång på 2 månader. Och, ja men tack, okej, okay, nu förstår du. Och, jag rapar tacos. Alltså denna kanalen borde heta typ too much information, för jag berättar så jävla mycket som ni inte vill veta. Men vad fan var jag? Jo, och sen är det så att för att mitt smink ska hålla, jag brukar hårspray i ansiktet och det är... Inte bra, kan jag säga. Och sen många frågar typ så här, vad jag använder för hudvårdsgrejer och shit. Men alltså, jag vet inte vad det är. Eller klart jag vet vad det är. Herregud, jag är inte blond. Kolla inte på hårfärgen. Nej, men så jag gör ingenting som är bra för min hud. Hud eller hy eller vad fan man ska säga. Jag hårspray mitt ansikte och käkar mycket choklad. Jag använder inga produkter som ska göra huden bättre. Inga krämer, ingenting. I'm natural beauty, motherfuckers. Nej, det är jag inte. Hade ni sett mig osminkad hade ni unsubscribat direkt och flytt. Fly medan ni kan. Måste också berätta min otroligt hemliga lilla crush i robot Aschberg. Alltså, har ni sett så vacker han är? Jag tror jag har fått crushet med genom trolljägarna, för att alltså, hur underbar är han inte? Jag tycker han är så cool. Han bara, nu ska vi ställa till det för några av trollen. Alltså, han är så jävla cool. Seriöst, hur gammal är han? Men han, alltså jag tycker han är skitkul. Jag tycker han är skitsöt dessutom. Och han verkar sån underbar människa, verkligen. Och jag tycker hans utseende är så gulligt. Jag har nu ett litet mini-crush på honom. Nu tänker jag avsluta denna videon. Men det jag ville säga var att jag är med i Splay och jag är mega happy. Och min lilla hemliga crush på Robert Aschberg. Och... lite sånt stuffs. Hoppas ni tyckte den här videon var jätterolig. Och nej, men ni är amazing. Jag är skitglad att ni finns här vid min sida. Det lät så deep. Men det är deep, okej.
Nej, men jag är jätteglad. Tack för att ni prenumererar på mig och ja, vi ses i nästa video. Puss, hej då mina söta små sötnosar. I can be your hero, baby. One.